Ni vet ju det att LAN-huset har ju varit en del problem med det. Säg som det, du har blivit vräkt. Vi blev av med kontraktet. Ser ni det där välta, det ihoptryckta Renault-märket där uppe? Det hade vi LAN-källare innan Soloteket sa upp kontraktet åt oss. Här då? Här har jag tänkt att, vad tror du det är? Runex. Det här är för små lokaler. Kan man tänka sig göra tält då? Men fan, grabbar. Stanna Linus. Släng ett tak på det där så har du ett bra, jävla annorlunda LAN-hus. Arkitektur. Trätrall. Lägg trätrall, spänn sån där presenning. Måtta, vad är måttet på en vanlig PC-låda? 50 cm gånger 20 kanske, djup 45. Det där är ju perfekta fikabord. Du har varit tyst nu. Ja, men jag är skeptisk. Utan tak och skit. Tänker det. Fast dubbelt så stort. Det kan vara vårt nya LAN-hus. Vad